Nu ska jag berätta lite om vad det betyder att arbeta svart. Man kan både arbeta svart och vitt. Och kan man arbeta andra färger? Ja, om du arbetar svart betalar varken du eller arbetsgivaren någon skatt. Du får inget anställningsavtal och inget arbetsintyg eller betyg. Svartjobb är ingen merit när du söker jobb. Du kan inte ta upp ett svartjobb i ditt CV. Om du råkar ut för en olycka på arbetsplatsen så är du inte försäkrad när du jobbar svart. Du får inte heller någon sjukersättning eller semesterersättning. Och antagligen inte någon övertidsersättning. Det kan vara svårt att få låna pengar eftersom du inte kan visa att du har några inkomster. Och inkomsten från svartjobb är inte pensionsgrundande. Du bidrar inte till sjukvård, skola och annat som skattepengarna används till. Och din arbetsgivare, när du jobbar svart, behåller pengarna som skulle betalas till din pension och dina försäkringar. Arbetsgivare som anställer svartjobbare har lägre kostnader eftersom de inte betalar någon skatt. Och det är olagligt att arbeta svart. Vad tycker du om svartjobb? Är det okej att jobba svart eller är det bästa att jobba vitt och betala skatt?